Hejsan, nu är vi precis framme i Shanghai och ska nu checka in på vårt hostel som heter Blue Mountain Hostel. Det här är en snällest. Det här är en vit häst. Vi står inne, sitter gör vi, på Gran Meliá. Som är ett femstjärnigt hotell i centrala Shanghai, precis vid floden. Vi tar en öl och har det lite trevligt. Träffat upp våra klasskamrater också. Vad ser ni fram emot på resan? Mycket öl. Shopping, öl, fest, nya lärdomar, god mat. Nya lärdomar klämmer de in med. It was a Friday night, I walk alone to get the feeling right. We started making out and she took off my pants, but then I turned on the TV, and that's about the time she walked away from me. Nobody likes you when you're 23, and I still more abuse my TV shows. Nu sitter vi här på någon jävla karaokebar i centrala Shanghai och har det hur trevligt som helst. Aj, min röst. Vi har ingen röst kvar, men det är bra. Come on Barbie, let's go party. Come on Barbie, let's go party. Just one look and I can hear a bell ring. One more look and I can hear a bell ring. Woo! Mamma mia, here I go again. My, my, how can I resist you? I want to everything as long as it's free. I want your love. Love, love, love. I want your love. This is I will go. Tonight. Hejsan! Nu står vi här vid Oriental Pearl TV Tower och är på väg till Ocean Aquarium. Det ska bli jättekul att kolla på lite fiskar och lite hajar. Kom med nu! Nu står vi här i Shanghai på vårt hotell och ska snart gå ner till vår klass och ja, ha lite rundtur och så. Sedan ska vi ha en liten konferens och lite så. Och ja, nu ska vi gå ner. Kom med nu! Och så går vi i den riktningen här. Nu är vi på Bokhandelsgatan, Fuji Low, Fuji Street alltså. Och här är en bokhandel som har litteratur på engelska. Så vill ni veta mer om Kina eller om Shanghai och så vidare, så finns all möjlig litteratur här inne. Nu befinner vi alltså på Folkets torg, People's Square, Renmin Guangzhou. Och det här är själva centrumet av Shanghai. Tycker du det är jobbigt att jag filmar? Nej, men vet du? Vi hinner gå 50 meter runt hotellet och Leo och Rasmus har redan gått vilse. Biscuit coated chocolate. 10 kronor för 4 stycken så här småbitar. Tro mig, det är fan värt det.